Ready, set, go! It's the most wonderful time of the year. Ding, ding. Fan, jag tycker mitt hår ser lite tråkigt ut. I need an upgrade. Let me upgrade you. Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Long time no see, sorry about that. Auntie Lizzo är med oss. I'm in the building. Auntie vlogs. Saw that one coming. Really trying to make that happen. Idag ska jag färga mitt hår. Och anledningen till att vi gör den här videon är för att jag och Antonija har en insamling till Musikhjälpen. Vi kommer att befinna oss i buren den 15 december klockan 18.00. Och i Umeå! I Umeå! Den lilla detaljen glömde vi. Vi kommer åka upp till Umeå och vara i buren klockan 18.00 den 15 december. Och vi håller på och samlar in pengar i en bössa. Och så har vi en Tradera-annons ute. Den hade vi inte gjort när vi filmade Antonias video. Men den existerar. Där vi bjuder ut en fika med oss två. Där vi bjuder på fika. Och vi skrev i annonsen att det är fördelaktigt att man bor i Stockholm. Men vi reser ju rätt mycket. Så skulle det vara så att vi är runt om i världen, så kanske man kan komma överens om en stad. Så kan vi komma dit. Liksom. Ja, men såhär, alltså, möts på mitten typ. Ah. Så att det är inte exklusivt för stockholmare. Jag kommer länka till annonsen och bössan nere i beskrivningen. Och eftersom det var lite jultema på Antonias video där vi pyntar granen, så ska vi idag färga mitt hår rött. Och vi kommer använda en Manic Panic. Tänker man se. En Manic Panic så färgbomb som är semipermanent. Så den ska hålla lite längre än de andra färgerna jag brukar använda. Och det här är Vampire Red. Jag kan länka den i beskrivningen. Är det här allt? Nej, absolut inte. Men jag tänker man kan ta lite i taget. För jag fick inte ut mer. Nej. Men det är väldigt, det är väldigt lite i en sån här bok. Jag har ju mycket hår. Sara lider alltså med sitt hår. Mm. Jag är ingen frisör. Jag har sagt det i alla mina videos. I love makeup, men I don't do hair. Today I am. Alla frisörer där ute. Emma, om du ser det här, I'm sorry. Amir, om du ser det här, don't cry. Mm. Hur mycket brukar Moa Murders ha? För hon använder de där. Brukar hon bara köra med en? Hon har också långt hår väl? Ja. Jag har nog aldrig tänkt på hur mycket hon använder. Om hon har en eller två brukar. Och vad tycker du vi ska börja med? Botten eller längderna? Alltså man brukar börja med botten, men det är ju längderna som är coolast att ha rött i. Ja. Om jag menar, om det inte skulle räcka med hela burken i hela håret. Ja. Okej, okay. Men du tror att börja med längden är bättre? This is your hair. Ja. I'm not responsible. No. Så. Now you look cute. Nice. Jo, jag har kokosolja i hela ansiktet längs hårbotten. Du får nog hålla i här. Mm. I'm scared. Men okej, okay. Då gör jag bara det blonda först. Mm. Även på längderna, alltså här nere liksom. Mm. Oh my god, this is red, man. Oh, holy joy. Jag vill att man ska se i. Det är väldigt rött. Nice. Men det var fan jävligt länge sedan du gjorde någonting med ditt hår. Alltså färgmässigt nu. Ja, alltså jag hade ju en färgbomb i våras, i några veckor. Ja. Men jag har inte gjort någonting med håret på hela året. Det är ganska ovanligt för vad jag gör med att jag färgade typ 9 gånger förra året. Ja. Ja, det är det som är kul, men jag kan ju inte göra det. Nej. Då lägger jag det verkligen upp. Ja, men gör det, gör det. Okej, okay, får jag scoop some more? Mm. Wow, vad spännande. It will be red, my dear. Alltså rött hår är ju fantastiskt. Men det är så jävla snyggt när man har blå ögon också. Ja. Ah. Alltså, ens ögon bara pop. Mm. Det känns ju jättefel att borsta ditt blonda hår med en kam som har rester av rött på sig. Men man ska ju typ kamma igenom håret med färgen i också. Ja, men jag tänker att jag gör det när jag har gjort allt. Det är skitbra. För då kan jag borsta upp det också. Man har ju sett tillräckligt många frisörvideos på Instagram. Jag älskar för övrigt att det är någon som har startat en fanpage. Jag vet, som jag heter Saras Crisp.
Holly jolly Christmas. Jag undrade just vad min telefon var. Den var mellan benen. La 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 la. Varför är du snygg? Kan jag också få? Hallå. Ja. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas and a happy new year. Remember to be glory to do with all boo boo. Vad ska man, vad är det något som händer i helgen? Ska man. Let me check. För annars skulle vi kunna göra det i helgen och så går vi bara ut efter. Alltså fy fan, Sara. Vilken rolig bild. Alltså vi är inte ut den här på story. Ja men vad sa vi? Vad händer nästa helg? Ja men det var ju det jag inte kolla. Det är den. Men lol, det är då vi är på Musikhjälpen. Ja men så fucking stupid. Vi klipper fram tills Antonija har kommit igenom håret lite. Jag har ganska tjockt hår så att annars kommer det ta 100 år för att ni ska se allting. Så att se snart. Ja, nu har vi fått i det i hela håret. Nej, längderna. Och det var ganska lite kvar i burken så vi har spött ut det med lite balsam och så vi ska köra resten i hårbotten nu. Alltså så här, årets tema på Musikhjälpen i år är ju barn är inte till salu. Men vi pratade lite om det att så här, om alla som tittar på den här videon skulle donera 1 krona så skulle vi ändå tjäna en så sjuk summa. Eller om man inte köper en cola på vägen till tunnelbanan utan man istället donerar 20 kronor till insamlingen så kan man verkligen göra skillnad i någons liv. Ja, det är ganska sjukt att tänka så att man kanske man kan avstå från någonting som man annars hade lagt pengar på. Ja men typ så att en sak som jag tänker är små pengar är livsavgörande för en annan människa. Exakt. Blir så här brutal tanke. Mm. Det vore coolt att göra något projekt någon gång om man ser att man skulle gå en vecka och varje så här småköp man skulle vilja göra typ så här, men gud nu vill jag köpa en cola eller jag vill äta ute. Mm. Att man istället lägger undan de pengarna och ser hur mycket och donerar det till någon välgörenhet och ser hur mycket man skulle kunna tjäna ihop. Ja. För att det var coolt om man skulle gå ihop ett gäng youtubers och göra så. Att alla dokumenterar. Deras vardag. Ja. Eller man gör till en challenge typ. Men typ som jag så när jag fastnat på en bana på Candy Crush. Jag har på riktigt betalat pengar på Candy Crush. För att ta mig vidare. I am not proud of it. Mm. Det har nog alla gjort säkert någon gång. Ja. Men det är också så här. Det kan ju vara den mest alltså, onödiga utgiften i livet. Att betala pengar på så här mobilspel. Mm. Så varje gång jag fastnade i en bana på Candy Crush. Så istället för att lägga så 15 spänn. Eller 20 spänn. För att få en godishammare och ta sig ut ur banan. Så slänger man bara in det. Det borde ju vi göra under den här veckan. Varje gång nu under veckan. Som vi tänker köpa så här små saker. Ja. Så istället för att köpa det så slänger vi in det i vår bössa. Ja. Deal. Ska vi? Ja. Okej. Okay. Lätt. I have red hair. Gud, jag trodde verkligen att du skulle säga I som att jag ville illa dig. Jag bara, vad fan? What did I do? No, we're good. Ja, det funkar fan. Alltså, Antonija. Hon hade en så här färgklick på penseln och bara splat rakt ner på golvet. Och vi båda bara, run! Ja, den här låten. Run! Ja. Men ändå har hon chockad att jag spillde på golvet. Jag har liksom lagt handdukar under oss. Men det var precis där den inte låg som bara splat. Jag är chockad att jag inte har spilt mer. Att jag inte har mitt eget ansikte. Att du inte har ett insofläck i ansiktet. Alltså jag kommer somna. Va? Mm, det är så skönt. Jaha. Åh, det är så jävla nice. Okej, jag tror dock att we're pretty. Jag tror inte jag, eller det är det. Vi kan ju inte göra mer för ingen mer färg. Så det är bara att pray to the Lord above. Så här ska vi göra nu. Vi ska sätta en plastpåse på mitt huvud. Mm. Och sen ska vi blåsa lite med en hårfön på det. För det ska gärna vara varmt. Okay. Och så ska man ha i det i en halvtimme. It's actually pretty cute. Wow. It's from Smephora. Wow. Wow. Don't get it on my camera. Du har ju verkligen en spegel där annars. Men jag tänkte att de ville se. Ja.
Ja, tänk på allt det. Man skulle ju inte ha en hårbotten, men det skiter jag i. Det är verkligen rött. Det är verkligen rött. Okej, bortsett från det lilla i din hårbotten här, så kan jag faktiskt skriva professional hairdresser. Men jag tänker så här, kan det vara för att jag hade hårolja, alltså för att jag hade kokosoljan så nära håret, att det bara inte fäste där då? För jag menar, här penslade jag ju verkligen på. Mm. Tada! Kom då. Ja. Tada! Shoo. I'm a redhead now. Så jag tycker att jag får skriva professional hairdresser. Professional hairdresser. Nej, inte hairdresser egentligen, utan professional colorist. Yes, ah, that's me. Ah. Det här passar så jävla bra när jag säger det. Ja. Vi har ju kommit på en till sak nu som inte heller sägs i min video. Mm. Ja. Vi ska ha Mixlane! Fan! Vi brukar vara jävligt synkade, but not today. Fast vi brukar båda är sant. Ja, det är en music livestream på kvällen! på onsdag klockan 19 på Antonias kanal. Vi ses där. See you. Don't miss out. Vi ska baka på Pepparkakshus. Vi ska utmana varandra i olika saker. Vi ska köra sms-roulette. Och du vill inte missa det. Och alltid förmån för Musikhjälpen såklart. Ja, varenda liten krona som vi tjänar in kommer att gå till Musikhjälpen. Kom till rutan, vad heter det? Kom till buren! På Rådhustorget i Umeå. Ja, Rådhustorget. Jag är ju med. Da! Umeå. 15 december, 18.00. Donera pengar. That's all we wanted swish, to say. Swish, swish, pish. Another one in the casket. In vad heter det? Öxa. In the... Jag menar ju bassa. Jag menar ju bassa. Stop watching. Jag menar verkligen bassa. Ja, det är vad du kallar det, men... That's it for this video, you guys. I hope you guys liked it. And until I make another one, you guys take care. Peace out. Jag menar din bössa. Ja.